Ja, min lilla tävling om valets största politiska korkskalla som nästan ingen känner till är nu avgjord. Och vinnare blev alla de som röstade på Moderaterna i landstingsvalet i Stockholm. Dessa moderater som ju står bakom en av de absolut största politiska skandalbyggena i Sveriges historia. Ja, sen regalskeppet Vasa. Ett bygge som kostade 60 miljarder. Ett bygge som är kantat av jäv och fusk och fiffel. Och saltade fakturor och miljontals kronor i konsultarvoden. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och då tänker ju vän av ordning att de här moderaterna, de kommer att åka så det ryker om det i valet, men icke, sa Nicke. Där trädde nämligen de här vinnarna in och glatt, utan att bry sig om skattepengar och hur de används, så la de sin röst på moderaterna som fortsätter att styra Stockholms läns landsting. Så att de är verkligen värdiga vinnare av valets största politiska korkskalla. Grattis!